Ja, dagens fynd på Källsö är en komplett trål som dessvärre ligger djupt nedbäddad i tångvallen. Den är inte ensam där. Ni ser, den sträcker sig ända hit bort. Den väger ju ett par hundra kilo bara som den är. Den är dessutom inte ensam, vi har ju lite annat skräp här också.